Benjamin Ingrossos rädsla efter obehagliga beteendet från fansen. Benjamin Ingrossos ord efter obehagliga händelsen. Benjamin Ingrossos sommar är minst sagt fullspäckad. I sommar turnerar han runt i Sverige med sin Better Days Tour. Hans nya låtar har fått stor genomslagskraft och mottagits minst sagt positivt inte bara i Sverige. Fansen är många, men nu har några av dem tagit ett steg för långt. Benjamin öppnar nu upp sig om den obehagliga händelsen. Oväntat besök. I en intervju med norska tidningen VG öppnar Benjamin upp sig om vad som precis inträffat. När Benjamin träffar tidningen berättar han att han några dagar tidigare haft besök av några fans hemma i sin trappuppgång. I förrgår satt jag hemma i lägenheten och spelade piano, och så hör jag ett ljud utanför dörren, säger Benjamin och fortsätter. Då tittade jag ut genom kikhålet i dörren, och då stod 7 personer utanför min dörr och lyssnade. Obehagligt. Benjamin beskriver händelsen som obehaglig och berättar hur han blev chockad över att fansen lyckats ta sig så långt in. När Benjamin senare skulle lämna lägenheten står en tjej kvar och berättar att hon är ett fan. Det var lite obehagligt, säger han till tidningen. Benjamin misstänker att någon av grannarna kanske släppte in fansen. Han hittade även ett långt brev som fansen lämnat kvar på hans dörrmatta utanför lägenheten.